today my princess gonna eat vegetables. Mamma. Vad ska du äta först? Den där. Vad heter den? Tomat. Tomat. Ayan lang yung vitamins niya. Igot? Masarap? Mamma, du gjorde med 1, 2, 3, 4. Men du sa 1, 2. Jag ser en boll. Jag gör en boll. Men kanske en på en, det var svårt för dig att äta om det är 2. Ayan, ang aking anak kumakain ng pipino, carrots, kamatis, bell pepper, and salad. Yan na yung pinaka-vitamins niya. Mama, Itagalog Philippines ka? De Tagalog o gurka, pipino. Practice kung gusto. O tomat, kamatis. Kamatis. Kasi gusto nila. Mamang suod din plate. Kain ng kain. Et po Tagalog,
äter på tagalog, kain. Wow! Malapit ka nang matapos! Lalaki kasi ng hiwa ni Mamang. Kain na. Snab, sumintabling. Sige na, wow! Kamatis, isa na lang. There's the clock. It's got for hold on first. Salad. Mama, is that the hard sound? Din salad.
Jag har 5 kvar. Du var jätteduktig. Och jag ska tänka 1, 2, 3, 4. Mm, du menar. När jag tar upp den så blir jag 1, 2, 3, 4. Gott. Jättegott. Det är jättegott. Sarap, sarap. Massarap, sa Tagalog. Jättegott. Mm. Massarap. Pinaka massarap. Vad betyder det? Jättegott. Jätte hungriga. Yummy, yummy. Jag är jättehärd. Mamma ska dela. Jättehärd. Min sallad. Min sista sallad. Mamma. Ja. Du kan få en. Wow! 3 är tungt. Malinis, ni är inte det. 1, 2, 3. Ja. 1, 2, 3, 4. Jag har 4 kvar. Men om de kunde vara ihop sådär, va? Men varför ser de ju så? Vad var två? Om det var så 1, 2, 3. Då var det 3 om de var inte delade. Ja. Signe, ett snabb. Wow! Ingen ler. Ja, men de flyger! Och jag slutar fast. Sätt fast. Ska jag? Yay! Du är nästan färdig. Mamma är glad. Vicky.
Jag är en, två, tre, fyra som jag räknar. Är du färdig? Får jag utsträcka? Mamma, ja. Den här håller på att bli röd. Varför är den det? Först paprika blir grön och sen blir röd, som chili. Chili också gör samma sak. Som en tomat. Tomat också. Grön och sen det blir röd. Ja. Jag tycker om grön. Och nej, jag menar röd. Tycker jag. Yes. Massa rött. Massa rött. Massa rött. Det är bara tre bokstäver. Nej, tre ord. Massa rött. Massa rött, det är sju bokstäver. Massa rött är sju bokstäver. Men tre ord. Ord tre. Ord två. Och sen så kan jag ta fyra som förväntar sig. Du är nästan färdig. Fyra. Snart lite fem. Hur smakar det precis? Det är en kvar. Ja. Malik ko yata. Anda, ang lalaki ng hiwa ko eh. Mama, mga mawagin na siya. Aya, doble met. Nakakabusog nga yan, anak. Mama, kan vi göra den sådär? Du kan dela kväll. Oj.
Det är ett din sista. Är det färdigt? Ayan, sinaw. Ganyan lang naman siya pag nasa bahay lang. Fruits and veggies lang yan siya. Yun yung vitamins ng anak ko.